House of Earth and Blood. Och idag känner jag på mig att våra recensenter kommer vara ganska oense. Nej, men jag tyckte om den här boken. Alltså jag gillade inte den här boken. Och det är underhållande. Nej, det är det inte. Den här boken är dessutom 300 sidor för lång. Välkommen till Fantasykanalen. Här pratar vi om och recenserar fantasyböcker och ungdomslitteratur och annat härligt som vi gillar. Och idag känner jag på mig att våra recensenter kommer vara ganska oense, har jag fått tips om här utanför. Glöm inte att prenumerera på Fantasykanalen och klicka på den här lilla klockan så får du notiser om när vi släpper nya klipp. Idag ska vi prata om House of Earth and Blood av den okrönta drottningen av amerikansk ungdomsfantasy, Sarah J. Maas. Hon har innan skrivit Throne of Glass-serien bland annat. Men det här är alltså den första boken i den nya serien om Crescent City. Och den kom ut 2020. Men den finns inte översatt till svenska, så idag har vi läst den på engelska. Och den här boken handlar om Bryce Quinlan som arbetar med handel av magiska föremål på dagarna. Men på nätterna festar hon rätt hårt, tror jag vi får säga, i den magiska staden Crescent City. Och den här staden, där bor det alla möjliga mytologiska varelser. Förutom människor så finns det liksom änglar, varulvar, andar, allt möjligt. Och en dag så blir Bryce bästa vänner mördade, vilket förändrar hela hennes liv. 2 år efter detta så verkar det som att mördaren kanske är tillbaka och Bryce sätts på att undersöka det här fallet tillsammans med den fallne ängeln Hunt Athalar. Ja, det här verkar ju som en värld fylld med massor av olika varelser och karaktärer. Vad tycker du om det här, Linnea? Alltså jag gillade inte den här boken, kan vi säga på en gång. Och jag, samtidigt så vet jag ju att det är jättemånga som verkligen älskar hennes böcker. Hon är översatt i mängder av språk och säljer väldigt mycket. Så det är därför som jag tyckte inte att det var bra. Alltså det är ju en deckare med fantasyinslag, men basen är en deckare och det är en modern storstad, så att det är ju inte liksom en dum idé. Men hon har ett bra språk. Den är liksom bra skriven. Det engelska språket är bra hanterat så, men alltså nej. Berättelsen, det blir inte bra. Alltså karaktärsbygget, det här, du nämnde att det är många olika magiska folkslag. Alla är så snygga så klockorna stannar. Det håller liksom inte. Det finns, alltså om man tittar på det är rimligt att änglarna är jättevackra. Det köper jag, för det är klassiskt i fantasy-litteratur att man har ett vackert folkslag jämfört med liksom alverna. I Sagan om ringen. Så att änglarna är jättesnygga. Okej, de kan få vara snygga allihopa. Och Face, de är också jättesnygga allihopa. Okej, de kan få vara det. Men Tolkien balanserar upp dem med dvärgarna. Som kommer liksom med en annan sort. Men här finns det ingen balans. Och när det liksom presenteras för karaktär efter karaktär. Som alla bara är jättevackra. Det finns ingen anledning till att huvudkaraktärens styvfar ska vara så vacker så att manliga heterokaraktärer spanar in honom på foto. Det finns ingen dramaturgisk anledning till att han ska vara så snygg. För hans poäng i berättelsen är att han är jäkligt kompetent. Så jag tycker inte att världsbygget eller karaktärsbygget håller inte. Ja, vi har ju Tillan med oss också. Vad säger du om det här? Nej, men jag tyckte om den här boken lite för att jag tycker om när det är mer lättsamt. När det är mer, om man säger, ytlighet. Jag gillar att läsa för att bli underhållen. Jag blir lite påmind av tv-serien Lost Girl. Där det också är massa blandade karaktärer som samlever fast på jorden. Men just att det är alla dessa olika, att det är shapeshifters, varulv som är varulvar och även andra djur, och att det är blandat med änglar och face och
även människor. Sen tyckte jag också om att det inte var på jorden fast det är en urban fantasy. Så det är ju i stadsmiljö som Linnea sa precis. Jag tyckte om det, att det var en, just det, att det var en deckar, lång deckar bok med inslag av, tycker jag, ett naturligt inslag av alla de här olika varelserna som samlevde eller krigade beroende på historik och så. Att jag tycker det blev en naturlig del. Det var inte, jag tyckte inte det var konstigt. Jag upplevde inte det som konstigt att en person kom och var fej och sen kom det en ängel där med sina vingar. Det var så naturligt och så accepterat och så öppet. Och jag gillade det. Det var underhållande för mig. Det låter lite som att du gillar en sak som du Linnea ogillar. Det känns som att du reagerar på samma men tycker olika om dem. Ja, när jag lyssnar på Tillen här, det som hon faktiskt gör bra är just det här att det kommer olika karaktärer och de andra karaktärerna behandlar det som att de dyker upp och det känns naturligt i den världen. Och det funkar ju, men det är just det här att karaktärerna är, jag tror inte riktigt på dem. Just för att det finns så här, hon gör små, det är massa återkommande grejer. Det här att alla är otroligt snygga. De båda huvudkaraktärerna är fullständigt otrevliga mot varandra från start. Och jag associerar lite till, jag vet inte hur många av våra tittare som har sett den gammal sitcom som heter That 70s Show. Som blir väldigt liksom rolig, snappig dialog. Men om ett gäng vänner betedde sig så mot varandra skulle de inte vara vänner längre. Och jag får lite samma känsla här. Vi har alltså huvudkaraktären, det är för henne väldigt viktigt personligen att lösa det här brottet som har skett, det här mordet. Alltså det är inte bara det här att det vore intressant att få veta vem som har mördat. Utan för henne är det verkligen fruktansvärt viktigt. Det här är ett viktigt uppdrag hon får. Hon får en möjlighet att faktiskt kunna lösa sin bästa väns mord. Att kunna få liksom avslut där och få veta vad som verkligen hände. Det är jätteviktigt för henne. Men när hon då får chansen att göra det här och får hjälp av någon som ändå kan antas vara kompetent på området och klara och liksom vara en möjlighet, så är hon skitdryg mot honom. Och han har också liksom en personlig insats i det här. Han kan ha väldigt mycket att vinna på att faktiskt lösa det här brottet inom utsatt tid. Så han borde också vara otroligt intresserad av att faktiskt samarbeta med huvudkaraktären. Men de bara slänger käft. Men det är ju lite en del av Bryce karaktär tycker jag, att hon är kaxig. Hon är liksom, det är ju det som, men jag tror också att man hamnar där, att Bryce har det beteendet. Det kanske har lite att göra med att den här faktiskt är promotad som en vuxenbok och inte som en för unga vuxna litteratur. För det är vad jag har förstått, jag har inte läst någon mass innan, men det är det jag har förstått är skillnaden mellan den här boken och mass tidigare verk. Det kanske är ett sätt för henne att försöka göra karaktären lite vuxnare. Nu kan inte jag jämföra för jag har inte läst de andra böckerna. Men för mig, jag tycker det är väl lite roligt när man slänger käft och allting inte går som på rosor heller. Jag uppfattar det som att de är otroligt barnsliga. Ja, det är många. Det blir ju liksom, det är ju ett fullt väldigt ovuxet beteende att så här, jag är intresserad av att få den här saken gjord, men jag sätter allting på spel för att få vara lite dryg mot, ja, men det är viktigare att stänga dörren och inte släppa henne. I call you first. För där kan vi väl tillägga, tänker jag, att det finns ju, det är en hel del sex i den här boken och det finns ju vissa sådana attraktioner i spel i den här relationen också. Förändrar det läget på något sätt, tycker ni? Ja. Nej men det här, det som stör mig är ju liksom från det här otrevliga sättet att behandla varandra från första början. Alltså det här attraktionen som kommer och den, alltså det är väl på ett sätt liksom, det är klyschigt. Men det är ändå liksom det habilt beskrivet, så det stör inte mig lika mycket som det här att de beter sig så irrationellt och mot sitt eget intresse. Men samtidigt så visar ju det, Bryces karaktär introduceras ju väldigt starkt med den här vänskapen med Danica som
blir mördad. Och där fick man ju också en annan sida av Bryce. Och att det kanske är också, jag tolkar det mer som att hon har blivit sårad. Det har hänt mycket i hennes liv och hon har satt taggarna utåt för att det har varit svårt. Och det har, sen är hon ju halvfej, halvmänniska och inte har riktigt samma status som fejerna. Det finns ju många anledningar, så jag tycker ändå det bidrar, hennes beteende bidrar ju till den komplexa karaktären och ursprunget hon ändå har och hennes erfarenhet. Så jag tycker det är ett intressant inslag att man inte har den här huvudrollskaraktären som är så himla bra och moraliskt korrekt hela tiden. Utan ja, hon går ut och festar och hon... Ja, men det får hon gärna göra. Det är inte det jag har problem med. Lite hennes självförsvar att liksom vara så. För att de andra är ju mer, om man säger, jag vet inte vad jag ska kalla, renrasiga änglar, renrasiga face och sådär. Så sitter hon och är halv och har haft lite svårt vilket ben ska hon stå på. Ja, och, så att jag tycker ändå det finns många förklaringar till det här. Och det finns ju även förklaringar hos hans beteende. Ja, men han är samtidigt så fruktansvärt oproffsig. Liksom, han ska vara liksom the best of the best de har i den här staten. Och han beter sig som en 10-åring. Men det är det där svåra. Men jag tycker det är underhållande. Jag tycker inte det behöver vara perfekt. Jag vill läsa böcker för underhållen. Och det är underhållande. Det är det inte. Den här boken är dessutom 300 sidor för lång. Och då tar den ju aldrig slut. Man får bara fortsätta njuta av den. Nej, men alltså, man sitter där i början. När jag hade kommit 125 sidor så var jag beredd att slänga den i väggen. Det är också det här. Alltså, hon tar alldeles för lång tid på sig att komma någon vart. Jag räknar ut någonstans runt sida 25. Räknar man som läsare ut vem mördaren inte är. Men för karaktärerna tar det 200 sidor till. Ja, men jag tycker det är... För det första så var det rätt så svårt att greppa i och med att det är så många olika varelser i samma värld. Och jag var jätteförvirrad i början. Jag håller med. Jag var jätteförvirrad för att det var svårt att hålla reda på vilka områden finns det, hur ser det ut, var är de någonstans och relationer. Men man vet vem som inte är mördaren. Jo, det... Men sen så växte det ju fram och jag tror att den tiden, jag njöt lite av hur mer jag fattade av världen. Att liksom jag fick lite, nu förstår jag det sambandet, nu får jag hänga med där. Jag tyckte om det och sen har jag, när jag hittar en bok som jag är underhållen av, då tycker jag att de tar slut för fort. Men här det tar gör inte den här. Den tar inte slut för fort. Jag håller med om att den är för lång. Jag håller med om det. Men för min del så är det okej ändå. Nej, men för hon gör, det är en annan miss som hon gör är ju att hon istället för att visa så berättar hon saker. Och det är också att hon låter karaktärerna prata fram saker istället för att upptäcka saker. Och det, nej, den är för lång. Okej, men om vi pratar om själva handlingen lite då. Nu har jag varit inne på deckardelarna och det här mordet och så. Hur går boken framåt? Hur funkar det för er? Men den går ju inte framåt. Jag håller med Linnea. Den går långsamt fram. Men jag vet inte om jag har haft en annan upplevelse om den har varit på svenska. Jag kan behöva den tiden just språkligt att det är på engelska. Så att för mig, den går långsamt. Men om man är okej med det som jag så är det inget problem. Men jag kan förstå om det kan vara frustrerande för vissa. Som Linnea. Så jag... Absolut, om ni vill läsa böcker som snabbt kommer till skott och som kommer till en lösning eller driver fram, då kanske inte den här boken ni rekommenderar. Men om man gillar att bara leva sig in i en karaktär och bara följa med den här världen ett tag och ha tålamod, då gillar man den. Så det beror på vem du är, istället för att tänka att den är för lång eller för kort eller att den går framåt. Jag tycker ju att den språkligt är välskriven, så att med språket så är det ändå en bekväm läsning. Men jag har ju problem med det här att hon berättar saker istället för att visa saker. Hon lägger mycket tid på att hon springer runt med dead ends och sen måste hon liksom ha någon som kommer in och berättar för huvudkaraktärerna en viktig ledtråd istället för att de själva får upptäcka den ledtråden. Så sådana saker stör mig, att det blir lite pladdrigt, det blir lite berättande istället för att vara en intressant upptäcktsresa tillsammans med karaktärerna. Så, men det är ju en spännande deckare, men för lång. Kan det vara lite så att jag kan ju se mig framför
För att det här är ju lite material för till exempel film eller tv, alltså utifrån det som du pratar om. Men jag har inte tänkt riktigt så, men jag säger inte emot dig heller. Utan jag bara menar att man kan ju se andra saker kring det också, att hur sättet är. Men jag har ju inte läst de tidigare böckerna som alltså har skrivit. Nej, inte jag heller. Nej. Vad jag har förstått det som så är ju karaktärerna i House of Earth and Blood påminner om hennes tidigare karaktärer. Och för mig som inte har något så mycket emot de här upprepande sakerna, då tycker jag att ja, men jag är faktiskt intresserad av att läsa hennes tidigare böcker också på grund av det. Men det kan ju också vara bra för er tittare att veta det, att det är lite så utifrån om man inte gillade karaktärerna i de andra böckerna så kanske man inte ska ge sig på den här boken. Men om man tänker just som en deckare urban fantasy, hur funkar den som det? Du var ju inne på att det är ganska spännande ändå, Linnea. Alltså den plockar ju upp sig de sista, på slutet. Liksom, för hon är språkligt kompetent. Det är liksom en behaglig engelska som, eller amerikanska som är skriven. Den är liksom lättläst på det sättet tycker jag, som gärna läser på engelska. Sen har hon några så här editorial missar, de är upprepningar på sidan 399 och 401, så beskriver hon helt plötsligt floden med exakt samma, om the water was clear enough, någonting, en mening som inte borde ha funnits på båda ställena. Det är halvbalkonger i varenda kåk, så att det är liksom, hon har, det finns lite så språkliga redaktörsmissar som gör att man reagera lite. Men annars så är det ju ett gott språk. Vilket ju gör att när hon väl, de bra idéer som hon faktiskt har, lyckas hon ju också genomföra språkligt och få med mig som läsare på. Så att hon är ju en kompetent författare. Hon har bara fått för många sidor att bre ut sig på. Jag hittar förklaringen, även för det tog lång tid och så tycker jag ändå man får ihop världen. Jag blev överraskad. Många böcker, visst även för man kan hitta ut vem som inte är mördaren, så kan man ändå, tycker jag ändå, det var några vändningar där man inte kunde lista ut bokens slut efter första delen, vilket jag gillar. Jag väldigt, väldigt ofta kan man ju någonstans säga exakt vad som händer i slutet på en bok av att man läst ett kapitel. Och det kan man inte. Det är några överraskande liksom vändningar och så. Det gillar jag. Mm. Sen gillar jag att de jobbar mycket med det här fantasy-delen med magin som ligger i staden hos de som leder staden. Jag gillar att det är väldigt invecklad politisk struktur i staden, vilka som leder och så. Jag tycker det håller måttet. Jag tycker det är en solid världsbild som man köper. Ja, den manliga huvudkaraktärens bästa ängelkompis som är någon sorts proffsbyråkrat. Den karaktären tror jag på. Ja. Ja, men om vi ska samla ihop det här då och försöka komma fram till ett betyg från er var. Ett? Ja, från oss var. Ja, precis. Inte ett gemensamt, det tror jag inte vi kommer fram till idag. Men idag tänker jag att vi ska ge betyg i magiska svärd som finns med i den här boken. Linnea, om vi börjar med dig. Ja, alltså jag funderar lite och velar lite. Men jag kommer ändå ge det en 2. För den hade kunnat vara ännu sämre. Nej, men hon kan skriva. Och det är ett behagligt språk. Hon har många bra idéer. Men och hade den varit 300 sidor kortare, då hade den åkt upp på en 3. Men det stora problemet är att den är så lång. Hon har fått för mycket. Det blir utsmetat på för många sidor. Men det är alltså, så hon får det blir ändå en 2. Ja, till en. Ja. Jag gillar ju när böcker, jag tycker de aldrig tar slut. Men jag kan hålla med Linnea om att den är ju längre än vad det behöver vara. Men det var ingenting som störde mig. Så jag skulle vilja ge den här boken på grund av uppbygget av universum och ledarskapen och alla detaljer som ändå man har fått med, så är det 4 starka magiska svärd. Så en 2 och en 4, det är nog ändå den största skillnaden i betyg vi har haft hittills, tror jag. Om jag har fel får ni kommentera här nedanför.
Och kommentera jättegärna vad ni tycker om det här, vad ni tycker om Sarah Maas eller om långa böcker överlag kanske. Och glöm inte att gilla och dela det här klippet och som sagt prenumerera på kanalen och följ oss på Instagram, där heter vi Fantasykanalen, och på Twitter heter vi Fantasykanalen 1. Så följ oss jättegärna där och så ses vi nästa gång.